Hej, det är för att göra sushi, men vi får inte göra det samma som sushi-färg. Vi får göra sån där översättning. Vi tror så gråtler vi... Hör då? Där är vi... Hummar, ja. Ja, hummar, ja. Brukar hummar, ja. Jag står hummar, ja. Ja. Han frister. Han frister. Man kan köpa sån little pinkarna packar i 2 med little hummar. Hummar i hällen, inte det? Jo, 2 med hummar i hällen. Och så till mat jag röjna hummar på hvis man kör och köpa en highland. Och hvis du köper en highland så är det gärna inte mer besvärligt. Om du köper en highland så är det smått livande i Ja. Alltså så att vi först där vi får köpa fisk. Ta lojvit, ta färdigt inte. Nej. Ta lojsfyrer, så ta gör det inte. Men vi får grej från oss så just att du köper fisk till sushi. Sätt. Yes. Ta vi så där. Så faktiskt ska du klippa till iver klar igen. Ja. Och så är det bara pilka där för att få kött. Så nästan bara pilka kött ur. Och jag till försker sätta. Ja, för mig. Ja. Och jag till försker jungfruhummar. Har man köper fisk. Kan gott köpa fristad fisk där vi gör det röktan och fristad fisk. Men om man tar sig att köpa en roan fisk och så må man frista den. Ja, kommer man. Tror att annars är det så jord. Ja, bakterier och parasiter och chili things som inte har kropp. Så men helst fristan och en man fristar och i kursen där. Och kanske det är mest då så one day klarar vi 5 dagar men till det fristar som för ner -4. Och jag kan inte störst utra till det här där hemma. Nej, det är nog så vant här hemma. Men detta kan man bara göra latta så vi gör det och köpa frist. Från fyra. Frist är det rökt? Ja. Så att jag köper en roan fisk så ska man anse efter att man köper en som är chili som är lilla inte och blir nästan Røddin. Lukta till den till den första så snäller det att lukta där ta luktar och peppar. Nej tack. Jag går inte. Vattnet ska bli iskallt. Iskallt så fullt ut en. Trasht. Louis är akkurat som en istärning om man ska supermarket mix. Ja, man kan gott köpa supermarknadsmix men man ska göra det ordentligt. Här ständer ordentligt kallt vatten och äscharna. Men det ska alltså vara iskallt vatten. Och det blir som en istärning rätt tror jag. Jag levde i Island och sista år så jag lärde just från Get to Think. Compton. Reykjavik. Så, för turen utanför det. Till att vi ska inte ha hur ska lukta. Okej. Styr det. Lunch cover. Han lötte. Det är inte så coolt ut. Inte till att börja på det. De kan få allt från ägaren dit. Så man får inte känna feilen. De ska få ordentligt ägaren dit. Men det ska faktiskt bara ha någon ägaren dit. De börjar gittlast. Ganska det lagt och drottning och här. Exakt att man har här. Ja, jungfruhummar. Jungfruhummar. Kanske det lagt och jungfruhummar. Virgin lobster. Fuck, jag har inte kört då. Det är en bara sånt att läsa. Ja, det är cool. Är det där? Nu har alltid det bara så ser inte till Thomas i ankorna skapen. Till Thomas renner upp på ett antal läste. Tror jag att en liten också är för längt. Telefonnummer är 8 Trush. Är vi rätt? Det ser jag bra.
Nej, det är skarpt. Helvetes. Jag vet. En 20 nutsch. Jenter. En 20 nutsch. Chilsås. Störst chili. Så chilsås. Så chilsås. Om de står i dyschla väl så bra. Så det får ha vakan samma lunchen. Bra. Fuck it. Vi skulle äta det kanske. Inte spela det. Kom on, det är ju en gourmet-restaurang, va? Spela som om det där. Røddin äter mat. Røddin äter mat. Skålen. Ramsa. Det är ju sluga. Roll. Hör vi hatten som Gordon Ramsay går sig. Nej, jag har faktiskt inte mat. Ja. Vill jag ha en hatt? Nej. På natten. Nej, man är kvar. Kanske att jag Och jag ska om hedges en om det är oklar. Så är det tjejt. Faktiskt jag var fisk vi klar nej. Ja, och jag tror jag skrev av fisken själva och då bevärar han nere. Så är det tjejt. Ja. Så bouncy skräva. Ja, hoppas. Ja. Det är så. Ja. Hej då Stafford där. Vi gjorde en frityrstokta sushi-rulle. Vi tar enda sushi nu. Nästa färd så gör vi pizza. Skorpizza. Fuck it upp. Jag ser inte. Det var ett sushi-sekund. Så